Nej. Ingen skulle ha fel. Jag ska att alla. Alltid reach ut till. Drack vi lite rädd. Boom. Nu, det här går, driver ni? Den ligger inte ens i mitten. Du kan får jag prova? Jag kan. Du ska kunna landa där. Ner också. Ahoy! Du får ta över. Det fan nog det här. Love, drug, romance. Åka in i den där rynen och genom det där overnägaren. Ja. Klar. Jag kunde inte få till det så. Kevin, är det någonting jag kan så är det sova. Ja, han vill verkligen sova. Om du vill den här åsna sluta filma. De är killar. MT. Carlos. Jag ringer här. Hoppa in här. Har du grejer här eller?
Eller får inte jag sätta fram? Casino utan registrering. Vi har hundratals av de bästa kasinospelen och dina vinster är alltid skattefria. Och det bästa av allt, Du får sjömusik. pengarna på kontot inom fast. Might be shaken but not stirred. Just a lesson that I've learned. And so it goes. Tables turn and you're on your own.